Nu när jag kom in här då så är det ju så att nu har ju olyckan redan skett. För nu pratar vi rena eftersök och vad vi gör på platsen. Och naturligtvis för det här så har vi ju lagar som styr oss. Det är ju inte så att vi har bestämt det här själva eller någonting och vi tror att vi kan göra vad vi vill bara för att vi är med i NVR. Utan vi har ju lagar och förordningar att förhålla oss till och det är ju främst, hur ska du säga, de två som står där, föreskrifterna, RPS och Naturvårdsverkets föreskrifter. Det är de som styr vår verksamhet i allra största grad. För det här så använder vi ju hundar och de har vi ju ställt krav på. I alla fall i Kalmar Kronoberg. Jag vet att Blekinge och Skåne har väl det också. Anledningen till det är ju då att man inte ska kunna gå ut med vilken hund som helst. Utan ska man följa Naturvårdsverkets föreskrifter så står det ju att den ska vara väl tränad och anpassad för ändamålet. Och då har vi ställt krav på att vi använder ställande hundar på älg och vildsvin och hundar helst som kan riva ner ett skadat vilt. Nu skiljer vi lite här på, för er som tycker att det är hemskt att en hund går i fatt och river ner. Nu handlar det om skadade djur som vi ska ta av dagar. Och då använder vi hundar som river ner. Det gör vi inte under jakt kan jag säga, för då är de hundarna strängeligen förbjudna egentligen att använda. Men nu pratar vi rena eftersök. Vi har ju också krav och utbildning naturligtvis på jägarna. De ska ha jägarexamen och kulvapen. De är försäkrade av oss i polisen då. Samma försäkring som vi poliser har. Vi kräver då hundkompetens. Vi gör en kontroll i BRS då för brottsregistret. Och anledningen till att vi gör det är ju då att de är knutna till oss. Så vi kan inte ha sådana som finns med eftersom de representerar oss. Vi kan också slänga ut dem, höll jag på att säga. Men om de inte skulle sköta sig så kan vi ta bort dem. Och de ska alltid bära den skyddsklädsel eller skyddsutrustning som vi har tillhandahållit. Det här bör ni väl känna till. Den är ju, står ju inte i Trafikverkets regler utan den står faktiskt i jaktförordningen. Och gör man inte det så är straffansvaret faktiskt dagsböter. Vi skiljer på jaktliga eftersök och trafikeftersök. Och anledningen till att vi gör det är att trafikeftersök är mycket, mycket svårare att göra. När det gäller de jaktliga eftersöken, om man har skjutit på ett djur, då finns det oftast alltid mycket blod på platsen. Man har nästan alltid en fast punkt att utgå ifrån, för jägaren kan ju säga att älgen kom där borta eller rådjur kom där borta. Ni vet själva när man ligger och kör mellan Växjö och Kalmar till exempel och jag skulle åka köra på ett rådjur, så är jag inte alltid hundra på vad exakt jag är. Och många stannar inte och märker ut platsen och då blir det väldigt svårt för våra eftersöksjägare att hitta djuret. Det är nästan A och O kan jag säga att man stannar och märker ut platsen. Man vet också vilket djur som är påskjutet i det jaktliga. Det är inte alltid bilisterna som vet kan jag säga vilket djur man har kört på. Gris blir ofta grävling, rådjur och dovhjort är väldigt svårt att skilja på. Och det kan inte vi begära att man ska se skillnad på heller. Man är ofta chockad och lite sånt här. Och det går fort också. Man har ju möjlighet att använda förhållsskyttar på jaktliga eftersök, vilket man inte har här eftersom det bara är vi som får gå ut på det. Och på jaktliga eftersök då, så har man ingen rätt att gå in på annans mark utan att meddela. Och det har vi när vi går trafikeftersöken. Och här har ni skillnaderna. Det är nästan aldrig något blod. Jag skulle vilja säga kanske 1%, kanske 2 av de viltolyckor som sker så finns det blod på platsen. Så man har inte mycket att gå på. Man vet inget om skadan överhuvudtaget på djuret. Det kan vara inre skador som inte syns. Och ibland så vet man ju då inte vilket djur man ska göra eftersök på. Det vill säga alltså svårigheten att veta vilken hund man ska använda eftersom vi använder olika hundar till olika djur. Vi har ingen chans att använda något jaktlag eller någonting utan det är bara folk som är registrerade i vår databas i NVR som får göra de här eftersöken.
Och när man har ingen aning om vilken mark man går på. Eller man har inte varit där innan. Vilket gör att man inte alltid vet. Det kanske är så ibland att man inte ens kan skjuta. Även om man har djuret 15 meter framför sig. För man har inget kulfång. Du vet alltså inte vad som finns bakom. Det kan finnas hus. Det kan finnas en större väg där det kommer bilar och sånt. Vilket gör att man kanske avstår ibland från att skjuta. Även om man vet att djuret är skadat. Faktiskt. Det vi jobbar väldigt mycket med nu, det är ju bilister som inte visar hänsyn. De får uttrycka mig vulgärt, så de skiter fullständigt i vår utrustning, den vi har ställt ut. Vi har ju då tält som vi kallar dem för, där det står viltolycka. De har blinkljus på bilarna och så vidare. När vi kommer och går i vägkanten med en hund, väst, flåserande väst, allting, så de bryr sig inte. De sänker inte hastigheten. En del av jägarna säger att det känns nästan som om bilisten siktar på dem istället för att hålla undan eller hålla ut. Vi har fått tält sönderkörda. Man kör alltså över våra tält fullständigt så de blir demolerade. Och det är ju för bilistens skull som vi märker ut med tält. Alltså en skadad älg som går i sårläge och vi går på eller någon annan går på, så är det mycket vanligt att de går upp och går tillbaks över vägen. Så det är ju även för bilisternas skull vi märker ut. Men det verkar de inte ha förstått. Eftersöken då. Efterröken har skrivit där. Ser jag det. Eftersöken utförs ofta i mörker. Eftersom 2/3 sker i gryning och skymning. Och det är inte alltid lätt. Med pannlampor och allt vad man behöver ha då. Hur går det till då? Jo, vi har ju en bilist som kör på ett djur. Han ringer 112. Landar så småningom på polisens ledningscentral. Som i sin tur kontaktar en kontaktperson. Jag tyckte den här funkade inte när jag är där. Man bestämmer då om det blir ett platsbesök eller ett eftersök. Är det ett platsbesök så åker kontaktpersonen själv ut. Blir det ett eftersök, då åker det ut en eftersöksjägare. Och skillnaden mellan kontaktperson och eftersöksjägare är att eftersöksjägaren alltid har en hund. Det behöver inte kontaktpersonen ha. Och efter de har varit ute, eftersom vi är ansvariga för deras väl och ve, så sker en återkoppling till ledningscentralen där de talar om att de är hemma. Så vi inte har en försvunnen person som har gått och halkat eller brutit benen eller något i skogen naturligtvis. Vi gör alltid en riskbedömning innan vi åker ut. Och då tar man hänsyn då till vädervind, kraftig dimma, snöfall, halka och så vidare. Även trafikintensiteten och klockslaget. Det är kanske inte så lämpligt att göra ett eftersök på 137an på Ölandsbron klockan 16.00 midsommarafton. Utan då kanske man får vänta ett par timmar med att göra det eftersöket. Eller E4an klockan 16.00 när alla ska hem. Utan då får man avvakta. Våra jägars väl och ve och hundarnas väl och ve är faktiskt viktigare än våra djur. För där finns ändå rävar och annat som kommer att kunna leva av dem. Och vi har idag möjlighet att vara två på eftersöken. Och det är lite säkerhetstänkt då naturligtvis. Faktiskt. Och besluten som fattas, det är ju då platsbesök. Min föregående talare var inne lite på platsbesök här. Platsbesök det görs när viltet är kvar i vägområdet eller om det är oklar plats eller om man inte vet vilket vilt man har kört på. Då åker en kontaktperson ut, gör ett platsbesök och tittar om man kan hitta några hår till exempel. Har det en älg, ja, då vet jag att man ska använda en älghund till exempel eller vildsvin. Och eftersöks det gör ju då när viltet har lämnat platsen och det finns någonting som heter biträde och det är när man anser att man behöver vara två. Så har man rätt att vara två då på det här. Titta lite på hur det går till. Där har vi det här tältet som jag kallar det för. Lastbilarna gillar de här tälten för de kör så nära som möjligt. Ni ser att det är ett litet glapp här mellan botten och upp till där skylten är. Och det gör att man får ett vindfång in under så tältet välter i diket. Och sen har man då, i tron om att man har märkt ut platsen, ingen utmärkning överhuvudtaget istället. Väldigt populärt att göra det bland lastbilar kan jag säga. Verkar lite som en sport faktiskt har blivit. Här har vi ett vildsvin
som de har lyckats med på ett eftersök. Och jag kommer nu, för er som är lite känsliga, att visa lite otäcka bilder. Så får ni hålla för ögonen. Vi har eftersök här på en stor galt. Och den har gått in i en granskog. Han har släppt på en ställande hund. Jag ska se om det här funkar. Det kommer att gå fort kan jag säga här. När grisen kommer. Och det är en av våra mest kända eftersöksjägare som har gjort väldigt, väldigt många eftersök. Han blir så överrumplad så han blir omkullsprungen, men han hinner ändå få på två skott på grisen. Sen efteråt så tänkte han att det kanske inte var så smart, för att han hade ju faktiskt ingen koll på sina hundar vad de var när han blev omkullsprungen. Det här är ju en av svårigheterna då, att man faktiskt kan bli skadad själv av djuren i sig. Det här är en älg som ska föreställa käkskadad. Nu är den här vargriven, för jag hittade ingen bra bild på en käkskadad älg, så jag lånade den här. Men den här älgen skulle mycket väl kunna symbolisera att den har slagit i A-stolpen på en bil. Det här är ett av de svåraste eftersök vi kan göra. Den har ju alltså alla fyra benen friska. Den kommer att gå. Den lägger sig inte heller, för den är inte så pass svårt skadad så att den lägger sig. Den här kan vi få gå efter i dagar. Oftast så blir det ett återupptaget eftersök, alltså man får gå på dagen efter, för då har den mattats av lite på grund av att den har inte kunnat äta och dricka. Så har man tur då så kan man få tag i den. Det här är en trafikskadad älg utanför Emmaboda som de sköt. Ni ser att den har varit i asfalten. Hela ryggen är avskalad. Den har varit uppe på vindrutan och vänt och åkt ner och sen kasat i asfalten. Den här sköts för ståndskall, eller på ståndskall för hund cirka 6 kilometer från platsen där den blev påkörd. Där har vi en trebent älg i Målilla. Den här sköts faktiskt över en mil från där den blev påkörd. Och det är mycket tack vare duktigt hundarbete och envisa jägare som vi får tag i sådana här älgar. För de kan gå, alltså de går inte att lägga sig. Har de mindre skador så kan de gå i såläge, annars så går de upp och går. Här har vi en dovhjort med bägge benen avslagna. Det jag kan säga är att när de kom så kröp den här iväg, eller försökte krypa iväg på de stumparna den hade. Den sköts i... Ja, det blev ett platsbesök så den sköts faktiskt i vägrenen, men den försökte ändå kasa iväg. Och det här är ju det som händer då om man inte anmäler en viltolycka. Man säger, jag har bara touchat. Ni ser hur smala ben den har. Kör man på ett vilt i 60, 70, kanske till och med 50, så kan jag tala om för att benen går av. Om du ställer dig med hela din tyngd på benet så här och sen blir påkörd i 40 km så kommer ditt ben också gå av. Och det gör djurens också. Så struntar man i att anmäla det här så kommer det att ligga ett vilt och plågas ganska ordentligt och ganska länge innan vi får tag i det. Kanske aldrig hittar det. Här har vi ett rådjur, bägge bakbenen avslagna. Det här var en smitning. Kan säga, den är inte anmäld, utan det är bakomvarande bilist som får se den här i diket. Och hur länge den har levt vet jag inte. Här har vi ett eftersök på ett lodjur som de går på. Nu ser vi inte ha något ljud. Men det funkar ändå. Och så här ser det ut då när man går på. Nu var det här dagtid. Så det är ju ganska ljust. Och där hittar man lodjuret. Det jag ska säga när det gäller våra större rovdjur så har vi specialutbildade hundar till det. Det är bara 5 personer i våra län som har får gå på det här. Det är ingen annan. Och det har ju att göra med att man måste ha en ytterst speciellt tränad hund för de här rovdjuren.
Men vi ligger i framkant i denna delen, så vi har faktiskt utbildat, eller vi har under utbildning 5 stycken ekipage som får gå på våra större rovdjur här. Och lodjur har vi ganska många. Varg har vi sporadiskt, björn har vi ju inga alls. Det ska vi kanske vara glada för. Men vi har också sett att vikten av att komma ut och dra undan rådjur och annat som ligger i vägkanterna och även på vägen är av största vikt. Vi har ganska mycket havsörn i vår del här. Och de är så pass stora och tunga så de hinner inte lyfta. Utan de slår oftast i vindrutan på bilen. Så mycket hinner de lyfta. Och så blir de dödade och liggande i diket dem också. Så att vi vill jättegärna komma ut. Vår målsättning är ju att få 100% av viltolyckorna anmälda så att vi kan åka ut och fixa det här. För då skulle vi också få mindre viltolyckor på rovdjur och annat. Vem tillfaller viltet, ja? Viltet tillfaller alltid jakträttshavaren på den mark där djuret faller, oavsett på var den är påkörd. Utom det vilt då som är i paragraf 33, och däribland är ju våra större rovdjur. De tillfaller staten. De skickas iväg till SVA eller Naturhistoriska för analys. Jägarna får ju naturligtvis en liten ersättning för det här. De gör ju inte det här helt gratis. För att bli väckt mitt i natten som kontaktman får man 300 spänn. Och då ingår även att lägga in olyckan i vår databas så att ni andra kan ta ut statistik av det. Ska man göra ett platsbesök så får man 250 kronor för det. Och det är per uppdrag, så det är inte så där jättebra betalt. Men dock är det betalt. För eftersök på våra större rovdjur då så får man 1900 kronor. Och det var som jag sa, det är bara 5 ekipage i våra län här som får göra dem. På älg och vildsvin får man 700, övriga arter 400, och det är också per uppdrag. Så en älg som tar 7 timmar att göra ett eftersök på så får man 700. Likväl som om den ligger 50 meter från platsen och det tar en timme. Ja, enkel resa 5 mil. Då får man milersättning, annars så ingår det. Men de har ju då, i och med att de är uppdragstagare åt oss, så får de ju dra av det i sin vanliga deklaration. Men det gäller det ju att man har koll på kilometerräknaren då. För varje uppdrag. Så, jag har rappat på för att dra ifatt lite tid. Det var väl duktigt av mig.